Nåd och frid. När jag och min fru flyttade hit till Mäsares så fick vi ett eget vattendrag på köpet. Och det vattendraget ser ni här. Det är inte mycket att titta på idag. Det är ett ganska vedervärdigt vattendrag med mycket alger, gröna alger i. Men när vi flyttade hit så var det liv i det här vattendraget. Vattnet flödade. Det var till och med så att vattnet steg upp ganska högt därför att vi hade en bäverdamm där nere. Men någonting har hänt. Det här vattnet har dött. Det finns inte längre något liv. Ni ser hur det ser ut. Och fråga mig inte varför. Jag vet fortfarande inte. Varför stannade flödet i det här vattnet upp? Jag har ingen förklaring på det. För det rann här. Och det var klart vatten förra året. Någonting har hänt i år. Det gamla. Man kan se hur det gamla, den gamla världen, håller på att dö. Och flödet, livet, har stannat upp. Det är precis som hela skapelsen väntar på något nytt. Som ska ske. Och jag tycker det är så. Jag har undrat mycket varför detta hände. Varför blev det så här? Här har säkert flödat vatten i alla år. Även innan vårt hus var fanns här. Men nu är det så här. En grön, äcklig sörja. Så någonting symboliserar detta, det är jag ganska övertygad om. Och det här ska jag och min vän John Velitz spekulera lite över idag då, med utgångspunkt från Uppenbarelseboken. Och kanske några andra böcker i Bibeln också. Så vi sätter oss till bords nu, John. Ja, ni fick ju se inledningen av den här videon, en perfekt illustration vad som hände med stillastående vatten. Det dör och blir ganska motbjudande, vämjeligt. Och idag kommer vi att prata lite grann kring det här med hur vatten används i Bibeln och vad vatten symboliserar. Och vi kommer utgå väldigt mycket från Uppenbarelseboken 21 i den här diskussionen. Och Jan, han kommer få berätta mer om den vision han fick för Daugava Eden. Så Daugava är ju en stor flod som rinner genom Ryssland, Vitryssland och ut i Östersjön genom Lettland. Men det kommer vi till. Om vi tittar lite grann då på vad som står i Uppenbarelseboken 21 så är det ett budskap av hopp. Ett stort hopp som står här. Och det är ju Johannes, aposteln Johannes, som fick en vision av Herren där han såg någonting. Och då skriver han så här: sedan såg jag en ny, bättre himmel och en ny, bättre jord. Så han såg någonting som skulle bli bättre. Den första himlen och den första jorden var borta. Och havet finns inte mer. Havet finns inte mer. Det är ju så här, i Bibeln så pratas det om tre himlar. Där den skyn och atmosfären närmast jorden. Rymden och universum med sol, måne och stjärnor. Och sen har vi då Guds tron och boning, den tredje himlen. Havet och vattnet i Bibeln representerar ofta kaos eller ondska. Och det kommer ju från, som jag har sagt i en tidigare video, att människor på den tiden, de levde ju nära naturen och var beroende av vad naturen gav till dem. Därför var fiske centralt för deras överlevnad. Men det var ju tyvärr många människor då som gick under med sina fartyg i stormar och oväder när de var ute och fiskade. Och för de anhöriga som blev kvar då, när pappan kanske i huset aldrig kom hem igen efter en fisketur, så representerar ju havet och vattnet därför ondska. Och det här kan vi läsa med Uppenbarelseboken 13:1. Det här med ondska då. Då står det så här: jag såg ett vilddjur komma upp i havet.
Det hade 10 horn och 7 huvuden och 10 kronor på sina horn och hädiska namn på sina huvuden. Alltså kommer ondskan upp ur havet. I 17:5 på hennes panna var skrivet ett namn, ett mysterium. Det stora Babylon, mor till alla prostituerade och allt avskyvärt på jorden. Detta för mig är den djupa staten i Amerika. Bara i Amerika? Nej, det är hela jorden naturligtvis. Däremot så talar frånvaron av havet om fred och trygghet. Det kommer att finnas vatten och floder i den nya världen. Det kan vi läsa om i Uppenbarelseboken 22:1. Sedan visade ängeln mig en flod med livgivande kristallklart vatten som flöt upp från Guds och Lammets tron. Men det pratas inte längre om haven, det pratar bara om ett hav i bestämd form. Så, då vet vi alltså detta då som en bakgrund till den vision du hade och fått från Herren då. Amen. Och du läser kärnbibeln? Ja, jag läser kärnbibeln nu. Halleluja, halleluja. Och, vi vet då att stillastående vatten är, representerar det är död helt enkelt. Det här vattnet jag inledde med att visa er, det är dött vatten. Det finns inget liv. Amen, amen. Men nu har du fått en vision om ett levande vatten, en flod. Och kan du berätta, börja med att berätta vad Daugavpils, eller Daugava, betyder på lätt? Från början som jag berättade då i en tidigare videon så var det då att Herren sa orden Daugava Edens till mig. Mm. Och med Daugava så var jag övertygad om att det hade direkt att göra med floden Daugava. Mm. Som går från Ryssland via Vitryssland och sen till Lettland och rinner ut här i Rigabukten. Mm. Alternativt någonting att göra med Daugavpils då, det är en stad som jag har väldigt kär, cirka 30 mil härifrån eller 25 mil härifrån. Och det här var jag övertygad om i flera år. Och Daugav är en väldigt vacker flod, så jag ville gärna bo där och ha den här utsikten med den här vackra floden. Men nu då sista veckorna som ni känner till på det vi har visat här med det här nya landet, All Glory to God. Amen. Där vi är nu på väg. Så var det ju liksom inte direkt bredvid floden Daugava. Men vi har en sjö på tomten. Vad vi kan säga att vi har en som faktiskt filtreras. Och den är inte död. Den lever. Det är en källa. Det är en källa under. Mm. Halleluja. Halleluja. Och vad var det nu Daugavpils, Daugava betyder då? Sen då nu när sista dagarna här. Så eller framförallt i morse redan då, när jag började läsa, för jag har läst det här med kärnbibeln. Tack Johan Bergström för alla fantastiska möjligheter dina översättningar har gjort. För kärnbibeln, jag älskar den, vi kan prata med Jonas senare en gång här. För den ger alternativa möjligheter på varje ords betydelse. Och det här när jag läst Uppenbarelseboken som är från så mycket olika perspektiv. Den vrider liksom ut och in på alla begreppen. När vi ser på den sättet så kommer kärleken och hans budskap, för han gör allting nytt. Han gör allting nytt, ja. Han är alfa och omega, han är början och slutet, han är nu. Mm. Han är nu. Och den nya världen är på väg bort. Och det för mig är symbolen, det är ett sätt att se det här på, det är det här vattnet som har slutat strömma. Amen! Det är dött. Det är dött, det kommer något. Men nytt. The river, floden. Amen. Och Daugava betyder... På lettiska betyder det en massa vatten. En massa vatten. A lot vatten. Of water. Ja. A lot of water. Halleluja. Lord is so good. A lot of water. Mm-hmm. En water är liksom där vi blir döpta. Och det finns ju ingen som kan säga emot det påståendet som Daugava Edens då. Ni har ju a lot of water, ni har ju en hel sjö. Ja. Och den lever ju eftersom det är en källa under. Amen. Som förser den med vatten som sedan strömmar in nytt vatten.
Och här kommer in det här som var inblandat då i visionen från början. Det är barn. Det kommer att vara med utsatta barn. De kommer att ha... Och deras mamma. Och deras mamma. De kommer att ha en... A shelter. Ett skydd. En skyddad plats. Mm. Och den här platsen har blivit så central, så viktig med olika omständigheter, så plötsligt har den här visionen som jag hade för ett par år sedan blivit så levande. Ja, väldigt levande. Och innan vi gjorde den här videon så bad vi här, och vi tackade Herren för hans närvaro, vi tackade han. Amen. För det änglarna sände runt, och att vi skulle ha rätta ordet för hela ande. Mm. Och jag sa precis innan vi började filma det här att jag förstår inte gårdagens film som Mikael gjorde, och du började gråta. Jag kände på samma sätt nu att jag vill gråta, för att jag vill vakna. Snälla ni, vakna. Rör er. Ja. Välj. Skit det här med liksom vaccinfrågor och allting. Det handlar inte om det. Det handlar om att acceptera Jesus. Jag är med dig. Jag repent. Jag ångrar mitt gamla liv. Och jag vill gå vidare med dig. För alltid och alltid. Det som händer nu är ju att Herren kommer ner och bor bland oss. Jesus återkomst är inte långt borta. Den är redan nu. Ja, det står ju så här. Och jag hörde från en stark röst från tronen säga: se, Guds tabernakel står, är från och med nu hos människorna. Han ska bo bland dem, och de ska vara hans folk, och Gud själv ska vara bland dem. Och som frälst och andedöpt kristen så är man ju, då bor ju Herren i oss. Han flyttar in i oss och han börjar att transformera oss från vår gamla skapelse till en ny skapelse. Vi får ett liv. För första gången, både Jan och jag har ju trott en gång att vi har varit levande innan vi blev frälsta. När vi levde i världen. Och då trodde man ju att man hade ett liv. Ja visst var det så. Men det hade vi ju inte, det har vi förstått idag. Vi hade inget liv. Vi trodde vi levde, men det gjorde vi inte. Här kommer också det här med vatten in. För vattnet här nere, det är så dött. Ja. Det var första jag sa när jag såg vattnet idag. Att den här ån har dött. Det står stilla. Mm. Och vi hade varit nere och badat tidigare idag här i en flod. Där levde vattnet. Mm. Vi har varit och badat i floden. Som jag gjorde en video på häromdagen. Och med det här levande vattnet. Och som det också står här i Jeremia 22. När drick. Drick av livets vatten. Det finns ett underbart löfte i Uppenbarelseboken 21. Det står så här: åt den som törstar, alltså längtar efter och vill tillhöra Amen. Gud. Det är det som törstar betyder. Ska jag frige fritt ur källan med livets vatten. Amen. Och i Amen. Livets vatten kan vi läsa om Jesaja 55:1. Hör upp. Någon som är törstig, kom till vattnen. Den som inte har några pengar, kom, köp säd och ät. Ja, kom, köp säd utan pengar och utan kostnad vin och mjölk. Johannes 7:37. På den sista största dagen av högtiden stod Jesus där och ropade med ljudlig stämma: om någon är törstig, låt honom komma gång på gång till mig och dricka. Amen. För Jesus är källan till livets vatten. Amen. Jesus Amen. Är enda vägen till Gud. De som längtar efter och vill tillhöra Gud och få frid i sitt liv och få frid i sitt sinne och vill vända om sitt liv. De längtar efter Gud och vill tillhöra Gud. För med Gud så kommer frid och liv. Amen. Amen. Och enda vägen att få det är via Jesus Kristus. Här måste jag skicka in att här är det också vad som står så klart i Uppenbarelseboken. I andra och tredje kapitlet har vi de här 7 breven som är då skrivna till de olika församlingarna. Ja. Och här, varenda av de här breven då som John skrev.
som Johannes skrev. Ja. Så avslutas det med ju, du som har öron, som det står i kärnbibeln där, att det menas det andliga öronen, naturligtvis. Ja, andliga öronen. Lyssna vad anden säger. Mm. Och jag menar vad jag säger här, eller vad han säger här, lyssna inte på det, det är inte våra ord, men du kan ju lyssna på vad anden säger och ta in värdering utav det som en person påstår. Oavsett om det är en präst, om det är en pastor eller om det är en politiker, om det är någon som läser liksom här och där från Bibeln, tolka själv, hitta. Amen. Känn. Vakna. Amen. Och här kommer vi tillbaka till vattnet. Och det finns löften i Bibeln som är tillgängliga för oss. Det är bara för oss att plocka åt oss av dem. Och titta bara på Uppenbarelseboken 21, vers 7. Amen. Den som segrar ska få detta i arv. Amen. Och jag ska vara hans Gud. Och han ska vara min son. Halleluja. Halleluja. Både jag och Jan är söner till Gud. Amen. Och varför vet vi det då? Därför att det står i hans ord. Den som törstar, längtar efter eller vill tillhöra Gud ska jag ge fritt ur källan med livets vatten. Den som segrar ska få detta i arv. Och jag ska vara hans Gud och han ska vara min son. Det är förutbestämt vilka som ska bli söner till Gud en gång. Redan innan skapelsen så hade Gud bestämt, valt ut dem som skulle bli hans söner. Det har jag också pratat om i tidigare videos. Se, jag gör allting nytt. Allting säger nytt. Jesus i Uppenbarelseboken 21:5. Han sa också, skriv. För dessa ord är trovärdiga och sanna. Mm. Dessa ord är sanna. Dessa ord är trovärdiga. För mig är det så här. Jag ska ge en personlig betraktelse. Som världen är nu. Så måste det komma något nytt. För att livet är på väg bort ifrån planeten. Det pågår ett folkmord som saknar motstycke i historien. Så det här kan inte fortsätta. Det finns liksom inte något sätt att reparera det som redan är borta, det som redan är dött, den skada som redan har skett. Det är oåterkalleligt, om ni förstår vad jag menar utan att nämna ordet, om man har tackat ja till det här. Därför måste det komma något nytt för de som vill tillhöra Jesus och bli söner till Gud. Därför är både jag och Jan helt övertygade om att det kommer något nytt. Väldigt, väldigt snart. Det har vi varit övertygade om ett tag. Ja. Flera år. Och Dag och Eden som vi har pratat om tidigare är säkert en del i det här. Det är en del. Ja. Det var egentligen vad vi ville säga. Jag gör allting nytt. Säger jag gör allting nytt. I make everything new, says the Lord. Amen. I så många ord. Och sista veckan, det här vill jag nämna också innan vi kör nästa video här. Jag har haft en pastor då efter den här. Ja, den lägger vi någonstans. Det är Irina, det är min frus. Jag ville låna hennes rosa padda till min rosa skjorta här. Dagen till ära. Nej, men vi ofta då när man får ord från Herren och sen så är det så härligt att läsa ord från olika personer, olika pastorer som man haft någon typ av kontakt med. Och tidigare då, det är förresten bara 38 kilometer från Dag och Edens, det stället nu som vi har, eller Herren har bestämt ska bli. Så hade vi ett gäng olika amerikanska pastorer på en konferens som hette Life. Nu ska det här Life vara igen i augusti, Life-konferensen i Bauska. Och en pastor som jag har följt
pastor Scott Howard heter han från Amerika. Sista veckan eller sista månaden här, så han skriver poster varenda dag på Facebook. Där får ni gärna kontakta mig med. Jag är med på den, oavsett vad vi säger om Facebook hit eller dit, så ja, jag finns där. Man får jakta sig på vad man säger bara. Så man inte blir utslängd som här. Hur som helst, så den här Scott Howard, pastor Scott Howard, han har skrivit så mycket ord som bara liksom stämt in dag för dag, har liksom blivit bekräftelse. Det här är helt otroligt mycket bekräftelse jag har fått. Igår så skrev han om att vara, när vi har fått en vision från Herren och vi lever efter den här visionen och försöker skapa den, vi måste vara beredda på att det kommer att läggas kroppen för oss. Vi måste vara beredda på att det kommer dessa dagar då vi känner att nej, vad är det jag har gett mig in på? Jag orkar inte med det här, skit i det, liksom gå vidare, va? Det kommer. Och vi måste vara här och veta att det är vad Herren säger till oss. Vad han lovade oss, det håller Herren. Halleluja, amen. Och det är med kärlek och det är med hans närvaro som vi vet det. Och det är med hans ord som kommer fram, till exempel då från en pastor på det här sättet. Och i det här då med att vara visionär eller ha fått en vision från Herren. Sök upp andra visionärer, sök upp andra som också har fått ord. Dela frukten, dela orden. Gå ut, även om det inte har blivit någonting ännu, gå ut. Lev med den här visionen från Herren. Och prisa honom hela tiden. För det här har inte att göra någonting med att det är min vision. Det är Herrens vision som han har gett mig. Det är en uppenbarelse jag har fått från Herren. Amen. Och det är så, när man får sådana här visioner och uppenbarelsen, så är det upp till oss vad vi gör med dem. Man kan välja att strunta och göra den som man har fått i visionen. Amen. Och det är ju det ofta som är det många gör, därför att det är ju det bekvämaste. Därför att ofta så är det ju någon form av steg i tro man måste ta för att realisera visionen så att den blir realiserad. Ja, och där man kommer in. Och det är ju där som man måste fatta ett beslut. Vill jag ta det här steget i tro? Och det har ju ni gjort. Det har vi gjort. Och jag är så tacksam för det. Ja. Jag är så tacksam till Herren att jag följer det. Och för att gå tillbaka lite grann då med de här orden jag läste då av pastor Scott från Facebook. Så kom det här med visionärer. Och att dela. Vi säger liksom, vad säger vi kristna? Vi säger umgås med fellowship, säger vi här. I business world säger ju du network. Men det är samma sak, man går ut och kommunicerar. Va? Kommunicera ut hans vision som han har gett mig. Och låta människor ta kontakt med varandra, med andra sagt, länka ihop olika personer. Halleluja. Och i morse då, när jag läste då uppenbarelseboken igen då 2021-22, och jag kom fram till det här mycket med vatten, Daugava, så bara var det så många utav, inte så många, hej och hå, nej, men tre, fyra personer, så jag började länka ihop i morse. Och det kändes så viktigt, att bland annat hade vi Tom och Signe här från Norge. Jag har en annan norrman som är gift med en lettisk kvinna som heter Henrik från Oslo eller Örebro eller något sånt här, tror jag. Örebro ligger i Norge. Mot Norge, vi har gjort den en gång i tiden. Vi har ett antal i Amerika också, Marx, och sen så var det någon mer här. Mm. Och det blev bara att jag länkade ihop olika personer. Och den vikten av det. Och det, jag fick som smörjes utav detta. När det hände. Efter bara några minuter så kommer det upp och ploppar upp en ny post från pastor Scott än en gång. Jag delade den en dag på Facebook. Om att det är så vi ska göra. Halleluja, Herren är så god. Herren är så god, amen. Menar du att han skrev om att vi ska länka ihop folk? Eller vad menar du? Det kom upp. Efter bara ett par minuter efteråt. För det är Herren. Herren gör allting nytt. Han bygger en ny församling. Och vad heter ordet? Ja, just det. För det sa den här Henrik då till mig i morse. Nämn det här med oikos. Eller oikos. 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 Ja. Oikos låter lite grann så här. Ja, oikos.
Och det är ju då på gammal grekiska. Ja. Det är familj. Och där är vi en familj i, med Jesus blod. Amen. Jesus eller. Alla troende är en familj. Ja, det är en byggnad. Det är alltså, fokuset är nu på familjen. De troende. Och inte längre på kyrkor i form av byggnader eller församlingar. Amen. Eller på pastorer. Amen. Utan det är vi som är Guds barn, som är kyrkan. Det är vi som är oikos. Amen. Oikos. Amen. Ja. Och det är du och det är du och det är du. Ja. Här. Ja. Amen. Ja. Vi som vill tillhöra honom. Vi som inte vill tillhöra världens härskare Satan. Men vi vill, som vill tillhöra. Där är också någonting jag fick till mig i den här veckan som nyhet för mig faktiskt. Det var det här att verkligen hata ju så ofta. Ja, det är vi som är kristna. Vi ska inte använda det uttrycket direkt. Men det är viktigt. Vi ska hata och vi ska avslöja mörkret. Ondskan. Synd. Vi ska avslöja det. Men vi ska älska alla personer. Ja. Amen. Alla är syndare. Och det gör ju att vi har inte rätt att döma någon annan människa. Vi har inte rätt att hata någon annan människa. Däremot kan vi hata den synd som människor gör. Det kan vi göra. Amen. Och vi ska. Och vi ska. Amen. Okej. Okay. Då så. Då har vi. Då säger vi nåd och frid. Nåd och frid. Shalom. Shalom. Yeshua Messiah is our Lord. Amen. Halleluja. Halleluja. We come back soon.